våga testa och våga misslyckas. Det är gott. Hej allihopa, mitt namn är Benjamin Hellström. Jag är vinnare av årets kockelever 2021 och är idag kommit till det svenska kocklandslaget. Och idag så tänkte jag visa er världens enklaste sifonskum. Och till det behöver vi ha vitvinsvinäger, ättika, schalottenlök och vatten. Och allt som vi gör där är att vi skalar och hackar ner schalottenlöken, kokar upp det med de övriga ingredienserna och sen så reducerar vi bara ner det till cirka 1,5 deciliter ungefär. Och sen går vi vidare till nästa steg. Och för att spara lite tid så har jag redan förberett en färdig reduktion här. Så när vi har den här färdiga reduktionen klar så är allting kvar egentligen bara att väga upp resterande ingredienser. Och till det så behöver vi ha smör, äggula, salt och citronjuice. Och allt detta väger vi upp i en vakuumpåse. Men jag har redan förberett den här i förväg bara för att ligga lite extra framkanten. Och sen skicka in det här i en ångugn eller en sous vide på 65 grader i 30 minuter. Men fram tills dess att den ligger där så tänker jag att vi ska prata om lite andra punkter som jag gärna vill skicka med till er elever där hemma. Och en punkt som jag vill diskutera mycket är att ni ska tänka på att våga testa och våga misslyckas framförallt i allt ni gör. För det är genom våra tester och våra misslyckanden som vi lär oss mest. Så hämta verkligen kunskap och erfarenhet ifrån att våga testa och våga misslyckas. Det finns ett citat som jag har fått lära mig av Harald Linder som idag är olympisk mästare i matlagning. Och det är att de vassaste kockarna är de som oftast har suttit allra mest i skiten. Så våga och testa och våga utsätta dig för nya situationer som kanske kan kännas lite svajiga. Men du lär dig något otroligt mycket på det på vägen. Ja, och då var nästa steg nu då. Då ska vi ta upp vakuumpåsen här, klippa upp den och mixa ihop den. Sen ska den ner i sifonen och så har vi ett sifonskum. Och så även om vi har ett färdigt recept att jobba med så är det alltid bra att smaka av allting ni gör. Så det tänker jag göra nu i alla fall. Det är gott. Sen vrider vi bara om och laddar sifonen med en patron att börja med. Sen är det så att man kanske behöver ha en lite tjockare, lite fluffigare så kan man ladda med två. Så när du har laddat upp med patronen så kan du se till att du har en lärare, en mentor, någon som kan hålla koll ifall något skulle hända med sifonen. Men annars är det inga konstigheter, det är bara att skaka den ordentligt och sen så är det redo att användas. Och så där då, världens enklaste hollandaiseskum. Redo att käka direkt. Varsågoda. Det är gott. Stort lycka till nu och kör järnet. Vi ses.